veckan och vi kommer åka runt på olika platser i förorten och träffa en massa människor som brinner för att göra framtiden lite ljusare på de här platserna. Mm. Och ett sätt som man kan göra det här på, det är att pusha ungdomar att försöka nå sina entreprenörsdrömmar. Och det här är någonting som man gör då bland annat här i Rinkeby. Här så ska jag träffa Mustafa Satara, Thomas Emanuel och Elise Ekman. Jag hoppar lite hit och lite dit. Som jobbar med plattformen Förortsentreprenörerna. Hej på er! Hallå där! Hej! Mustafa, jag vet att det är du som är grundare av den här plattformen. Kan du berätta lite grann om vad är det här? Jo, det här är en plattform där vi önskar inspirera och motivera fler till kreativitet och success helt enkelt. Vi vill visa på att det går att lyckas trots adress man vuxit upp på och att det är mer än musik och fotboll som finns i våra områden. Det är brett. Och hur kom du på den här idén? Det var väl att jag försökte inspirera mig själv i ärlighetens namn och googla fram lite inspiration från våra förorter och jag hittade noll. Så att jag kände att är det någon som ska göra det så är det väl vi från våra områden och tillsammans med mina vänner och kollegor här så bildar vi en arbetsgrupp och nu är vi igång och vi har väldigt fin respons från runt omkring så att säga. Mm. Vad har du för tankar om när du gjorde den här googlingen? Varför är det så dålig representation? Var det någonting du blev förvånad över eller hur tänkte du? Nej, jag tänkte väl att Google ser ut som verkligheten ser ut och att vi inte lyfter fram det positiva från våra områden utan att vi hellre fokuserar på mörka rubriker och jag kände att vi får stanna där, vi får börja fokusera på det positiva och lyfta fram det och visa våra kommande generationer att det finns väldigt mycket gott att ta på också. Mm. Vi har också med oss Thomas Emanuel som också, du är medgrundare till Förortsentreprenörerna. Hur kommer det sig att du ville vara med på det här projektet? Vad var det som du gick igång på? Nej, jag ville inte vara med i början. Det var Mustafa som var och tjatade på mig ganska mycket. Så jag tänkte eftersom vi umgås med varandra att vi hjälps åt. Jag tyckte det var en bra idé faktiskt. Jag håller på mycket och jobbar för områdets bästa och sådär. Och jag jobbar själv med arbetsmarknadsfrågor. Så att det här kändes intressant, spännande. Och jag vill vara med och hjälpa till helt enkelt och utveckla den här plattformen. Den har fått en jättefin respons så att vi ska bara fortsätta på här helt enkelt. Mm. Och vad hoppas du på att ert arbete, vad ska göra för skillnad tänker du om du får nu får du drömma stort? Ja, men tänk att vi får vara med och bidra till andras företagande. Det är ändå kul på sitt sätt. Jag tror att många har haft så här, tankar på att starta något eget, vare sig det är stort eller litet. Så vi vill vara med och inspirera till de här olika resorna genom att så här, skapa en plattform för andra entreprenörer och visa deras resor. Och förhoppningsvis kan det vara också så här, en vägledning till andra som vill starta. Ja, ni märker att det är många kockar i den här soppan och det tar ju inte slut vid Thomas och Mustafa. Jag har också med mig Elise här, Elise Ekman. Kan du berätta om vad är din roll i detta? Ja, jag är med och utvecklar plattformen och vi har väl benämnt både mig och Thomas som verksamhetsutvecklare och Mustafa är grundaren. Så det är det som jag är med och gör, att utveckla konceptet och se hur kan vi vidga det och hur kan vi göra för att få bästa effekt på flera olika plan. Du, vad tänker du annars om entreprenörskap till exempel här i Rinkeby eller kanske andra förorter också? Hur ser det ut? Vill unga bli entreprenörer eller vet man att det här finns som ett alternativ? Eller hur ser det ut? Man kan ju se att intresset för entreprenörskap har ökat överlag i Sverige. Man kan bland annat se på SCB tog fram statistik på uppdrag av banken SEB. Och där kunde man se att mellan 2003 och 2018 så hade nystartade företag ökat med 224% bland personer med utländsk bakgrund. Men det hade också ökat med 76% bland övriga befolkningen. Så det finns ett intresse för entreprenörskap och personer från förorten är inte ett undantag i det. Martin, du är ju född och uppvuxen här i Rinkeby. Vad tänker du när du hör det här? För jag vet att du bland annat känner Thomas sen innan det här med entreprenörskap här i Rinkeby. Var det någonting som du tänkte på när du var ung? Att det här är någonting man kanske kan ge sig in i?
Nej, det var inte någonting som man tänkte. Då tänkte man mest att man skulle bli fotbollsproffs. Jag känner bland annat också Mustafa Zatara. Vi spelade fotboll jättemycket när vi var små. Och då drömde vi bara om att bli fotbollsspelare. Ingen sprang runt och tänkte att man skulle bli entreprenör. Men de har ju gjort ett fantastiskt jobb. Och jag måste också bara säga att de är lite ödmjuka här. För att de har också varit med på en topplista bland 103 framåtlutade, om jag får säga så. Företag som gör någon något samhällsförbättrande. Så att det är riktigt bra att komma med i det, och jag blir jätteglad som sagt när jag växer upp med de här två grabbarna och jag får träffa Elise, att de gör ett bra samhällsjobb som de gör när de gör en sån här grej. För det som han säger, att Mustafa säger, att när man googlar de här trakterna många gånger så får man oftast fram de mörka sidorna, och vi är så många fler som gör positiva grejer. Vad känner ni? Det var lite skryt här ifrån Martin, och ni själva klarar av det. Ja. Kul att höra. Nej, det är ännu ledigt liksom. Vi tackar, och det är hedrande på alla sätt och vis. Och vi ser fram emot det fortsatta som komma skall. Och vi vill utvidga, som sagt, vi vill involvera fler i det här. Och tänka på att fokusera på unga åldrar som inte ens vet vad ordet entreprenörskap innebär. Så att vi försöker göra vårt yttersta här. Precis, och jag tänker att vi ska snacka mer om det här faktiskt. Så jag tänker att vi tackar Thomas och Elise så himla mycket för att vi fick snacka med. Vi ska gå vidare till faktiskt en livslevande entreprenör som sitter här borta och väntar, tror jag. Mm. Njuter i solen kanske. Ja. Ja, men här sitter hon. Det känns som att det vore ju dumt om vi inte träffar en entreprenör som kan ge oss lite handfasta konkreta tips. Och här är det liv i luckan vid Rinkeby skola. Då ska vi se. Och här känner alla. Det märks ju väldigt tydligt. Ska vi slå oss ner här, tänker jag. Mustafa, du kan sätta dig. Du kanske kan maka in här lite, Deborah. Så. Men ni får hitta någonstans och slå er ner bara. Det här blir jättebra. Vi pratar ju om entreprenörskap idag. Och vi har med oss Deborah Gebreski. Ja, ni ser. Man har pratat mycket idag. Vi är inne på första dagen av Järvaveckan. Du, berätta. Entreprenörskap, vad betyder det för dig? Det betyder det är en resa till att starta det. Men också när du är där. Jag har precis startat mitt eget. Så, ja. Berätta. Det måste ju vara ganska pirrigt, alltså att man är nystartad. Berätta om vad är det du har startat upp för någonting? Jag har startat upp en juristfirma. Juristfirman Tensai. Och det känns himla stort. Men du, vi pratade ju lite grann om det här med att man gärna vill att unga människor ska ge sig in i entreprenörsvärlden. Vad tänker du om det? Vad behövs för att då fler, till exempel här i Rinkeby, ska vilja satsa på att bli entreprenörer? Mm. Alltså jag tror, först och främst handlar det om att våga tro på sig själv. Men sen är det är enklare sagt än gjort. För att jag tror att många har känt och sett och hört kanske under sin uppväxt att man kanske inte är tillräcklig. Eller vad gör du här? Och jag tror att någonstans man måste hitta kanske någon. Alltså förutom en rådgivare eller studievägledare, någon som inspirerar dig. Eller någon mentor som har tagit kanske samma väg som du vill ta. Ja, jag tror det är det. Men så här, våga tro på dig själv. Och man kanske misslyckas 1, 2, 3 gånger, men det kommer gå. Mm. Du är ett levande bevis på att det är bara att tuta och köra. Ja. Ha lite självförtroende, ibland lättare sagt än gjort. Ja. Mustafa, vad tänker du? Om vi ska drömma lite framåt i framtiden. Jag vet att ni är ändå ganska nystartade med den här plattformen. Men om vi kollar fram 5 år fram i tiden, var har ni åstadkommit då? Jo, det är väl mycket vi har åstadkommit. Alltså det vi vill utvidga plattformen, och så vill vi även också involvera våra grannländer. Så att inom 5 år så är vi väl en skandinavisk plattform att räkna med. Ja, det är inte att drömma särskilt lite, det måste jag säga. Om det är så att det sitter några unga förmågor, och kanske äldre också för den delen, och tänker att det här med entreprenörskap, det är någonting som jag är sugen på. Vad ska man tänka då för att, hur ska man våga ta steget? För det kan ju vara läskigt, tänker jag. Kan ta frågan. Det var en lång ramsa där. Om det är så att det är någon som sitter nu, gammal som ung, och känner att det här med entreprenörskap, det känns pirrigt, det känns kanske som att det är någonting för mig. Hur vågar man ta steget och liksom satsa? Det kan vara läskigt, tänker jag. Det är läskigt. Jag tror bara att du behöver ha ett mål. Fokusera på ditt mål och bara köra. Alltså låt ingen stoppa dig.
gör bara din grej. Jag tyckte själv att det var jättepirrigt. Det är en stor sak. Du börjar från noll. Så det är bara köra och ja. Ute i förorten här kan det vara många gånger jag känner så när jag pratar med ungdomar och så, jag yngre syskon också så där, många gånger så tänker barn så här, om jag är entreprenör då måste jag vara någon, eller måste jag ha pengar, lite så att typ så här, eller att men vad tror du att du är, tror alltså, alltså vet i orten det kan vara den här han leker, han är entreprenör, förstår du vad jag menar någonstans, men vad behövs det för att bli en entreprenör? Ja. Mustafa, du såg ut som att du var sugen. Absolut, nej, vet du, vad som behövs, det är väl självförtroende och jävlar anamma, förlåt för språket, men det är väl det som behövs. Och sen ofta från våra områden tänker vi att entreprenörer, det är en vit man från innerstan. Och det är väl den bilden vi vill mena på att inte stämmer. Och vi vill visa på att vi kan från våra områden också. Vi har gjort det förr och vi gör det gång på gång, bevisar vi att vi har väldigt stora som kommer från våra områden. Så att våra områden bör fokusera på att liksom få ut de här talangerna som väl finns i våra områden. Och en fråga till. Det kan vara svårt för tjejer och killar ute i förorten som har haft kanske en kriminell bakgrund och tänka sig se själva som entreprenörer. Men sen vet de också att det är svårt att få ett vanligt jobb. Vad skulle ni ge dem för tips då för att bli entreprenörer eller satsa på att bli entreprenörer? Om de har haft en sån bakgrund, de har haft en problematisk bakgrund. Kanske att inte man har gått skolan heller, som jag. Ja, du kör. Nej, jag gick inte, eller jag gick i skolan, men jag gick ut med jättedåliga betyg. Jag gick ut med ett samlat betygsdokument. Men för mig var det bara så här, och jag började jobba sen. Och sen tänkte jag, men vad ska jag göra nu? Mina betyg kommer inte räcka till.